Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt. John Collin heter jag och idag kommer det då bli en tipsvideo där jag visar lite tips och tricks för er som iPhones. Jag kommer demonstrera det på min iPhone 10. Men i alla fall, ni vet att ni har sett att det inte kommit upp avsnitt på ett par dagar nu. Men det beror på, som sagt, den tidigare videon, att jag har praktik och sen liksom finns inte så jättemycket. Det har inte varit någon så här bra tekniknyheter nu som har kommit. Så det är den kombinationen som har gjort det, men nu nästa vecka så har vi liksom alla Mobile World Congress-nyheter att presentera. Bland annat det här att vi kommer veta Samsung Galaxy S9-modellerna, de kommer presenteras, så bara där har vi mycket att prata om. Men i alla fall, vi börjar med då den enklaste tipset som kanske några vet om redan, men sen så har vi då de som är kanske lite mer hemliga eller som mindre vet om. Så vi börjar med första. Så för att liksom editera eller flytta på appar, eller vad man ska säga, så kan man då dra runt. Om man långtrycker svagt på en app så kan man då dra runt den. Man kan byta plats eller sätta in den i en mapp, man kan byta sida på den. Men när man är klar med det så behöver man inte trycka klar på sin iPhone 10, utan man kan bara swipa upp så liksom stängs den funktionen av. Det är samma som liksom ett vanligt knapptryck på tidigare iPhone-modeller, så slipper man liksom bara leta sig upp på den svårnådda platsen på sin iPhone-skärm. Nästa tips då. Vi är inne i Safari och vi vill då gå tillbaka, så vi ser. Vi är inne på en hemsida, sen vill vi då rensa flikarna. Så då går man in på den här multitask, eller där man får upp alla de här fönstren när man är uppe. Och det kan bli hur många som helst när man har fått sådana pop-up fönster och gått vidare och vidare från. Och sen vill man inte liksom dra för varje sån där, utan man vill stänga alla på en gång. Och det gör man faktiskt genom att långtrycka på klar. Så långtryck på den, så ser ni där att det kommer upp den här alternativet. Stäng alla 27 flikar. Så stängs de ner och man kan börja om nytt, ny och fräsch på sin Safari-browser där. Sen då också går vi in på meddelande för lite meddelande tips och tricks. Jag är inne på min testkonversation här, alltså det jag skickar till mig själv. Men när man skickar då sådana här, man kan skicka stickers, alltså typ som animerade figurer som rör sig. Och det kan man ju, sådana får man ju när man liksom laddar ner sina appar. Bland annat om man har Swish så får man ju sådana automatiskt. Men man trycker på den här App Store-symbolen där. Och sen tar man och markerar där man har sina stickers länkelt. Så det man kan göra, det kanske inte några visste, men man kan dra stickersen med fingret. Så man långtrycker på den, sen drar man upp. Så man behöver liksom inte klicka, utan man kan dra upp den och placera den liksom där man vill. Det bestämmer man helt själv. Och man kan även då pincha för att göra den större eller mindre. Och det här kommer då mottagaren se även att man gör den större eller mindre. Så vi vill placera den där. Och det kommer då även mottagaren se att den kommer där. Så tänk på att lite skräddarsy era stickers-meddelanden helt enkelt. En annan grej också då, när man ska skriva, alltså rent text, så kanske man ska ställa en fråga, typ fika. Och sen ska man in och trycka på frågetecken efter. Men man behöver inte liksom klicka och så, utan man kan hålla in bara, föra över till frågetecknet och sen släppa, så går det tillbaka automatiskt till bokstäver igen. Så om man ska bara snabbt få in liksom någon siffra, så håll in siffran, så kan man liksom utan att behöva gå in liksom på den hela tiden, så är det bara att hålla i, släppa, så går den automatiskt tillbaka till bokstäverna som man kan fortsätta skriva. Så ett tips där också. Sen också, när man ska stänga av sin iPhone så måste man ju hålla i power och volymknapp för att få upp den här att man ska kunna dra för att stänga av. Men den går även att få fram på ett annat sätt. Så man tycker det är jobbigt att hålla dem samtidigt sådär. Då kan man faktiskt trycka en knappkombination för att få upp den utan att man behöver hålla i knapparna samtidigt. Så tryck volym upp, volym ner och håll in power-knappen så kommer den fram. Så om ni tyckte, ja, det är för de som helt enkelt kanske har lite små händer där man inte har fått så mycket kraft kanske att trycka, så funkar det tipset alldeles ypperligt. Så det var allt för det här avsnittet. Jag hoppas ni hade nytta av tipsen och ni får jättegärna prenumerera om ni är nya. Dela videon med vänner och de ni känner. Så sprider vi budskapet. Tack så mycket för att ni kollade. Hoppas ni hade det bra. Hörs igen nästa gång. Hej då!